Stålmålen, vattlaggar i den andra. Eklund till täten. Föresen hade väldigt svårt att svänga vänster, men det gick vägen till slut. Mattensson glider sig förbi och på en andra plats. Och så är det då duell och Sjögren som blir kvar tyvärr. Och det är Otte i sparkträngseln där. Kontinentet.